Hej, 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 hej. vad heter du? Lisa? Lisa. Hur många kommuner har Sverige? Oj, jag vet inte. Tack så mycket. Hallå? Vad heter du? Elina? Lina. Lina, jag har en fråga. Ja. Om du svarar rätt, du får en Red Bull. Okej? Ja. Hur många kommuner har Sverige? Oj. Gissa. Säg då. 11. Jag gissar 11. Nej, jag vet inte. Okej, Ja. okej, tack så mycket. Okej. Hur många kommuner har Sverige? 193? Nej. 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 Hur många är det? Ingen annan hör. Du vet eller nej? Jag vet inte. Du vet inte? Ja? Vet inte. Hej, Hej, vad heter du? Alice. Alice. Hur många kommuner har Sverige? Okej, det är många va? Ja. Kanske 250? Nej. Ja, det var så. Nej, jag vet inte. Okej, tack så mycket. Hej, Hej, vad heter du? Emilia. 300. Du är nära. Är det nära? Ja. Det var med Mira. 305. Mindre? 395. Nej. 390. Nej, 290 menar jag ju. Va? 290 menar jag. Rätt. Exakt. 290. Sverige är 290 kommuner. Oj, 290. Bra.